FSI Swedish Basic Course, Unit 12, Tape 2. Basic Sentence Note 52. Dinner Speeches for Listening Only. Herr X. Short and to the point, atmosphere very informal. Nu tror ni förstås att jag tänker stå här och prata medan glassen smälter. Men jag säger bara, maten var god. Festen är jättekul. Skål och tack. Herr Zeta knows the host and hostess well and has an anecdote to tell, which you will simply supply yourself. Kära värdfolk, på min och de andra gästernas vägnar vill jag tacka er båda för en utsökt god middag och en mycket trevlig samvaro. Det är alltid lika roligt att få komma på fest till er. God mat, goda viner och trevliga människor. Apropå vår söta värdinna så måste jag få berätta en liten historia. Det var så här. Den här historien visar väl vilken trevlig person vår värdinna är. Tack igen för den charmanta middagen och skål för värdinnan. Herr O wants to express his thanks to the host and hostess as a team. Ni har väl alla sett den där välkända reklamen för danskt öl. Den ena dansken säger till den andra, hör du, när smakar det här ölet bäst? Och den andra dansken svarar, alltid. Jag säger detsamma om Lindgrens fester. När är det trevligast att gå på kalas till Karin och Lars? Är det på midsommaren, kräftkalaset, julfesten eller den lilla torsdagsmiddagen? Svaret blir förstås, alltid. Jag är säker på att ni alla håller med mig om det. Karin och Lars, ni har lyckats igen. Tack för en underbart god middag. Skål för Karin och Lars. Herr Ä doesn't want to repeat what he said last time and can't think of anything new, so he jokes a little. Kära Karin, det är faktiskt lite nervöst det här. Jag har knappast kunnat äta min goda efterrätt. Var ska det här sluta? För varje gång jag kommer hit blir maten bara godare, värdinnan bara yngre och vackrare och världen mer underhållande. Jag kan inte hitta ord nog för att beskriva en så charmant fest. Allt jag kan säga är skål för värdinnan och ett hjärtligt tack. Herr Ö likes to make speeches and play with his audience. Kära värdfolk, kära medgäster. Vet ni vem det är mera synd om än en tusenfoting som har ont i fötterna? Nu säger ni förstås att det är en giraff som har ont i halsen, men det är alldeles fel. Det är allra mest synd om en man som plötsligt upptäcker att han har tappat den lilla papperslappen med det noggrant förberedda tacktalet. Vad gör man i en sån situation? Ja, har man haft det så trevligt som jag har haft det ikväll, ätit så god mat och haft en så förtjusande bordsdam som jag har haft, nämligen värdinnan själv, ja då är man på ett sånt strålande gott humör att en sådan liten olycka inte spelar någon roll alls. Kära värdinna, tack för en strålande god och trevlig middag. Låt oss skåla för värdinnan. Skål! Tack! Practices. Point 1. Prepositions of place. Practice A. Lampan hänger över soffan. Det ligger en hund under bordet. De stod under trädet när det regnade. Han höll tidningen över huvudet när det regnade. En mobil hängde över barnets säng. De hade en persisk matta under bordet. Värdinnan stod under kristallkronan. Practice B. En polisbil stod framför huset när jag kom hem. På
ett fotografi ska små personer stå framför de långa. På ett fotografi ska långa personer stå bakom de små. Huset låg vid gatan. Bakom huset fanns en stor trädgård. Ställ dig framför mig så du kan se bättre. Det sitter alltid en dam med en stor hatt framför mig på bio. Han satte sig bredvid mig på soffan. Vi satt framför brasan. Practice C. Göran bor i Sverige. Blommorna står på bordet. Sam är i Amerika. Kungliga slottet ligger i Stockholm. En staty står på torget. Vita huset ligger på Pennsylvania Avenue i Washington. Tavlan hänger på väggen. Vi hyrde en våning i ett höghus. Bordsplaceringen låg på bordet i hallen. De har köpt en villa i Saltsjöbaden. Familjen Jung bor på Lidingö. De bodde länge i Afrika. De har en liten stuga på Gotland. Glasen står i skåpet. Boken låg i lådan. Jag läste om det i tidningen. Meddelandet ligger på skrivbordet. Practice D. Anna går på en kurs i engelska. Karin ska börja på universitetet i höst. Går ni ofta på teatern? Familjen Blomqvist går i kyrkan varje söndag. Ikväll ska vi gå på bio. Hur många av dina barn går i skolan? Erik går ofta på operan. Idag ska Ullas klass gå på museum. Ska vi äta på restaurang imorgon kväll? Anderssons var på konsert igår kväll. Vi arbetar på kontor till klockan 5. Holmberg ska bjuda Blooms på middag imorgon. Bill arbetar på amerikanska ambassaden. Practice E. Ljusen står på bordet. Går hennes pojke på college?
Eriks hustru ligger på sjukhus. Går du i kyrkan? Lars satt mellan Eva och Lena. Hon bodde hos mig hela veckan. Vi gick hem till honom efter teatern. Tavlan hänger över soffan. Eva satt i soffan under sitt porträtt. Lena stod framför tavlan och tittade på den. John är fortfarande på ambassaden. De går på museum varje lördag. Lindströms har farit till Amerika. Eva ringde och bjöd oss på middag. Damen med den stora hatten satte sig framför mig så jag såg ingenting. Bakom varje stor man finns en kvinna. Point 2. Placement of the roaming adverb. Practice F. Pelle är hemma. Inte. Pelle är inte hemma. Andersson ser på landet i juli. Alltid. Andersson ser alltid på landet i juli. Går du på teatern? Aldrig. Går du aldrig på teatern? Lennart vill köpa en ny bil. Inte. Lennart vill inte köpa en ny bil. Erik ringer till sin mormor. Aldrig. Erik ringer aldrig till sin mormor. Vi har tid att hälsa på våra vänner. Alltid. Vi har alltid tid att hälsa på våra vänner. Göran ska klä om sig före middagen. Inte. Göran ska inte klä om sig före middagen. Tycker du om att köpa kläder? Alltid. Tycker du alltid om att köpa kläder? Min kusin har varit i Afrika. Inte. Min kusin har inte varit i Afrika. Ågrens har bjudit sina vänner. Antagligen. Ågrens har antagligen bjudit sina vänner. Har ni hälsat på era släktingar i Amerika? Aldrig. Har ni aldrig hälsat på era släktingar i Amerika? Talade du med honom före resan? Inte. Talade du inte med honom före resan? Har du läst de här böckerna? Verkligen. Har du verkligen läst de här böckerna? Practice G. Vi vet att ni är hemma på söndagarna. Alltid. Vi vet att ni alltid är hemma på söndagarna. Lars undrade om han borde fara hem. Inte. Lars undrade om han inte borde fara hem. När Pelle kom, mamma.
inte. När Pelle inte kom ringde jag till hans mamma. Eftersom det är så sent bör vi ringa hem. Inte. Eftersom det inte är så sent bör vi ringa hem. Vera visste att Göran skulle komma. Aldrig. Vera visste att Göran aldrig skulle komma. Åke visste att Maja ville komma. Gärna. Åke visste att Maja gärna ville komma. Karina skämdes över att hon hade ringt. Inte. Karina skämdes över att hon inte hade ringt. Du kan hälsa honom från mig eftersom du träffar honom. Säkert. Du kan hälsa honom från mig eftersom du säkert träffar honom. Jag såg en film som jag hade sett tidigare. Inte. Jag såg en film som jag inte hade sett tidigare. Johan, som brukar vara punktlig, kom 10 minuter för sent. Alltid. Johan, som alltid brukar vara punktlig, kom 10 minuter för sent. Jag var säker på att Peter hade vårt telefonnummer. Inte. Jag var säker på att Peter inte hade vårt telefonnummer. Eva undrade om Nils kunde komma hem tidigare. Verkligen. Eva undrade om Nils verkligen kunde komma hem tidigare. Olof berättade att ni hade velat fara till Köpenhamn. Hellre. Olof berättade att ni hellre hade velat fara till Köpenhamn. Jag visste att ni ville stanna hemma. Helst. Jag visste att ni helst ville stanna hemma. Jag tycker att du borde ringa och tacka för senast. Åtminstone. Jag tycker att du åtminstone borde ringa och tacka för senast. Jag förstår att du har haft tid att läsa tidningen. Knappast. Jag förstår att du knappast har haft tid att läsa tidningen. Practice H. Jag tror att Persson ska resa till Uppsala. Inte. Idag. Jag tror inte att Persson ska resa till Uppsala idag. Jag vill att ni kommer. Hellre. Hit. Jag vill hellre att ni kommer hit. Gösta, som tycker om att resa, måste fara till USA. Inte. Kanske. Gösta, som inte tycker om att resa, måste kanske fara till USA. Har du berättat för Jan att du måste gå på operan? Inte. Då. Har du inte berättat för Jan att du måste gå på operan då? Jag har tyckt om att segla. Aldrig. Jag har aldrig tyckt om att segla. Jag har velat tala om för dig att vi ska flytta. Inte.
Antagligen. Jag har inte velat tala om för dig att vi antagligen ska flytta. Jag kan höra, för han talar så högt. Knappast. Inte. Jag kan knappast höra, för han talar inte så högt. Eftersom du är färdig kan vi gå. Redan. Nu. Eftersom du redan är färdig kan vi gå nu. Tror du att han håller med sin vän? Verkligen. Alltid. Tror du verkligen att han alltid håller med sin vän? Min kusin som du träffade kan köra bil. Igår. Inte. Min kusin som du träffade igår kan inte köra bil. När Peter kommer vill han träffa dig. Imorgon. Antagligen. När Peter kommer imorgon vill han antagligen träffa dig. Point 3. Practice I. 1. You are asking a telephone caller to wait. 1 ögonblick. 2. You are inviting a friend to dinner. 3. Har du lust att komma på middag? 3. You accept the invitation. Hemskt gärna. 4. You are raising your glass, welcoming your guests at the dinner table. Jag ber att få hälsa er välkomna. 5. You are leaving a party, thanking the host and hostess. Tack för en mycket trevlig kväll. 6. On parting, you want to convey a greeting to your friend's husband, Yuan. Hälsa till Yuan. 7. You meet your dinner host or hostess a few days after their party and say, tack för senast. 8. You are the guest of honor, sitting to the left of your hostess. You might begin a toast in the following typical way. Vi skålar för värdfolket. 9. After getting up from the dinner table, each guest comes up to the hostess to say, tack för maten. This is the end of Unit 12, FSI Swedish Basic Course.